Hej och välkomna ner i verkstaden till Fornells RC. Idag tänkte jag försöka göra en liten film om det här med oljor. Diff- och dämparoljor. Rent generellt kan man väl säga så att alla de här oljorna för RC-bruk är rätt lika. Det är silikonolja och enligt mig ska man inte hålla på och labba med någonting annat. Jag har sett massa trådar om folk som kör med både det ena och andra. Enligt mig finns det ingen mening att göra det. Det kostar bara extra pengar med det förstör dämparna och plasten och hit och dit. Även om det funkar för vissa så visst. Men jag anser att det är värt dem. Kronorna som det kostar att köpa olja. Det är inte så himla dyrt faktiskt. Så gör rätt från början tycker jag. Det är min personliga åsikt såklart. Alla får tycka vad de vill. Som vanligt. Till att börja med så kan vi väl gå igenom. Som sagt det finns massa olika fabrikat. Jag kör själv nästan bara med Team Associated. Olja. Factory Team heter de här. Anledningen att jag kör det, ett märke, det är för att, låt säga att de här då, Ultimate Racing och Team Associateds oljor skulle ha exakt samma märkning. Då kan de ändå vara lite olika tjocka. Så... Kör man samma märke och går upp eller ner i tjocklek så vet man att man verkligen går upp eller ner. Köper den 800 olja av det märket och sen testar den 900 olja av det märket exempelvis, då kan det bli fel. Då blir det kanske inte tjockare eller tunnare. Så mitt råd är att köp samma oljor hela tiden. Vad ni köper är inte superviktigt. Bara det är en riktig RC-olja av ett märke. Exempelvis är det här Lucy Racing och det här ser man ju då att det är 50 weight och det innebär 710 CST. Det här är en djungel. Här är det Team Associates då 40 weight. Det innebär 500 CST enligt dem. Men det här kan diffa lite så att det lättaste är att man kör samma oljor och går upp eller ner. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Det är mycket siffror här. Det är alltså benämningen weight eller CST som benämner tjockleken. Jag är inte superduktig på det här med olika oljor i diffarna och vad det innebär för köregenskaperna. Men pratar vi exempelvis min Mugen Buggy så kör jag enligt instruktionsboken. Nu är det här en dämparolja men... Jag kör i Mugen, där kör jag faktiskt, inte de här oljorna Mugen utan jag kör som sagt i alla mina egna bilar de här oljorna. Och i min Mugen Buggy så kör jag, om jag inte missminner mig, 5000 CST fram, 5000 CST mitt och 3000 CST bak. Det är ju för bana då. Mitt tips är att kolla instruktionsboken på den bil ni har och står det någonting där så börja där och testa. Sen lite beroende på vad man ska ha bilen till så kan man ju ha olika tjocklekar och det blir olika vägegenskaper. Exempelvis så har jag alltid på mina arma bilar, 6S-bilarna, så har jag hela tiden kört enligt Thomas T.P. Parts rekommendation att ha 60 000 CST fram, 100 000 i mitten och 7 000 bak. Och det här är ju då en fram- och bakdiff. Ser ut så här på de bilarna. Det där är en mittdiff. Vart var vi? Vi pratade om 100 000 i mitten. 60 000 fram och 7 000 bak på Armas 1.8 rent generellt för bashing. Sen kör jag även
en Notorious, då vill man ju att den ska stegra lite mer. Då kör jag 500 000 i mitten, 60 fram och 30 000 bak. Sen kan man ju som sagt laborera, men utgår man ifrån det och höjer och sänker så får man olika egenskaper. Jag är inte jätteduktig på det, men prova. Men det är min grundinställning på det. Armas bilar, förlåt, dämpare, brukar jag köra. Ska vi se vart vi har den. På buggybilarna så har jag 40 weight. Det är alltså 500 CST. Det kör jag generellt på även min Mugen och mina Arma 1.8 buggybilar. Jag tror att Arma rekommenderar lite högre, men jag tycker att det blir lite mycket. De rekommenderar 1000 CST på sin Creighton exempelvis. Det tycker jag är lite högt. Jag brukar blanda, så jag kommer ner någonstans runt 900. Och då kör jag 800 och 1000. Det borde bli 900, tänker jag. Vet inte om man kan göra så, men det har funkat för mig i alla fall. Sen finns det också, man kan köra olika fram, olika bak för att få egenskaper. Men som sagt, jag är inte superduktig på det där, utan jag brukar köra samma. Får man en rekommendation av någon som kör en likadan bil som sig själv, exempelvis på bana, testa det. Och sen får man elaborera fram och tillbaka. Jag känner att jag inte är så tillräckligt duktig för att känna jättestor skillnad, om man ska vara helt ärlig, utan jag försöker hitta något som funkar och sen kör man på det. Man kan laborera ihjäl sig med olika viskositeter, men någonstans måste man ju ändå ut och prova. Det var 1.8 på exempelvis Slash 1.10 bilarna. Shortcourse-bilarna så har jag alltid kört 15 000 CST fram. Det här är 7 000. 15 000 CST fram. 50 000 i mitten, mittdiffen, om man har en mittdiff på den. De flesta kör slirkoppling. Och 7 000 bak. Det har funkat. Sen finns det ju som sagt massa olika inlägg och grupper och kommentarer vad man ska köra och inte köra, men prova någonstans och börja gå upp och ner som vanligt. Jag tror att det var allmänt, lite generellt, vad man ska ha och inte ha. Jag känner att jag svamlar lite, men det blir så där ibland när man inte är säker på att man har sagt allting man vill säga. Men generellt, alla oljor är väldigt lika. Använd RC-olja. Håll inte på med någonting annat. Det blir bara struligt. Och kör samma märke och gå upp och ner i viskositet, i tjocklek. Och prova helt enkelt. Har ni några frågor så ställ dem i kommentarerna så ska jag försöka besvara dem. Annars så hoppas jag att jag har gått igenom lite allmänt vad som gäller och hjälpt någon. Ha det gött. Tack, hej. Jag kom på en viktig grej också när man pratar dämpare och diffar. Det är ju att man måste ha fräscha O-ringar och packningar. Många gånger så räcker det faktiskt med att köpa ett renoveringskit om det finns. Traxxas exempelvis har till sina 1.10 vanliga plastdämpare. Jag tycker de är helt okej. Där kan man köpa jättebilligt med O-ringar och plastdelar och renovera dem och få dem att funka. Sen till Mugen och Arma och de andra så finns det ofta lösa såna här. Det här är Serpent. Jag vet inte vad det är för. Ja, men det är ju såna här som man ska byta ut då, så att inte oljan ska läcka ut. Både i diffar och dämpare så är det viktigt att ha bra grejer. Och som allmänt med RC så kräver det lite underhåll.
Man måste byta lite grejer då och då. Märker man att det läcker så byt ut packning. Oftast räcker det. Ibland så måste man köpa ett nytt hus. Då får man göra det också. Dämpare, stängerna, beroende på vad det är för kvalitet, böjs ju lätt om det är en sämre dämpare eller man krockar, om man kör i eller hoppar. Då kan man byta stänger. Är det en dämpare där du har billiga delar till exempelvis, så plockar du ändå ner den och byter stänger, så byt o-ringar när du ändå håller på. Exempelvis då Traxxas, som har, tycker jag, ganska klena stänger tyvärr i de här 1-10 dämparna. Det finns stänger som är lite dyrare, guldfärgade, som håller bättre. Men rent generellt så är det ju som allt annat. Håll grejerna i bra skick och se till att serva det om det går sönder eller läcker. Så blir det roligare att köra. Det tråkigaste som finns är ju att köra en bil som är alldeles för sliten eller dåligt underhållen, eller man inte hittar delar till den. Då blir det inget roligt helt enkelt. Så, nu tror jag att jag har svamlat klart för idag. Har ni några frågor, som sagt, så ställ dem i kommentarerna så ska jag försöka besvara dem. Ha det gött, hej!